Filip. Hej. Vad roligt att du är med och kör. Jag har ju liksom inte fått kontroll på dig, men du verkar ju vara bland de två för bästa. 2.1 till och med. Det är ju helt fantastiskt. Berätta lite, hur var det att köra idag? Och vad kom det sig att du började köra, att liksom, jag ska vara med idag? Hur kom det sig? Nej, men det gör nog gått egentligen ända sedan jag slutade. Och ena dagen då har jag haft lite så här känsla att jag vill köra. Mm. Och sen, men inte riktigt fullt ut. Mm. Men för några veckor sedan, då kände jag bara, nej, nu vill jag. Mm. Och sen har jag ett sånt härligt team liksom. Och som har bra pejl på grejerna och så då frågade jag, får jag vara med och gasa? när var det du körde sist? Alltså tävlade? 4 år sedan, mer eller mindre exakt. Ja. Jag har ju ingen koll, så vad låg du då så att säga? Hur duktig var du? Jag tävlade i brittiska Superbike. Det är ju, du har idag, du har MotoGP. Det är ju vår top of the line. Mm. Superbike VM. Mm. Och så har du brittiska. Det är de tre, kan man säga, serierna som är högst rankade i världen. Om man skulle jämföra den brittiska mot det här, vad skulle du säga spontant, vad är skillnaden? Gigantisk skillnad. Mm. Det är alltifrån hur stort mästerskap är. I England så, nu vet jag inte idag, men när vi tävlar så låg det motorcykelracingen en av andra eller tredje största sporten och pendla. Kunde ha över 100 000 åskådare på en helg och livesändes i 360 länder över världen. Mm. Så att det var ju liksom gigantiskt stort. Mm. Men hur är det då när man kommer från en sån bana och tävlar på den nivån som du gjorde där? Mm. Är det så att du kommer bara med hjälmen gående så sätter du på hojen och tävlar? Ja, du kommer inte ens med hjälmen. Allting är redan klart. Det är så. Mer eller mindre. Och som i teamet som jag åkt i sista året, det är 40 heltidsanställda. 40? Ja. Det är lite fler än det här då? Ja. Så är gigantiskt liksom mackapär och rodda runt. Hade en budget på drygt 80 miljoner för att driva 2 förare. Men det var ju också Kawasakis fabriksteam på den tiden. Ja. Eller de var det. Då så var de det ända fram till förra året när de valde att lägga ner den satsningen. Mm. Så det är ju, ja, det är stort. Verkligen. Vi ska prata om din andra aktivitet också. Mm. Men jag tänkte vi tar det som en separat sändning. Och så tar vi bara och pratar om din körning idag. Ja. Så berätta lite, stå på startlinjen här nu, berätta lite hur det var idag. Ja, men det kändes bra. Jag har gått in liksom med inställningen att jag är här för jag tycker det är jättekul. Ganska så här förutsättningslöst. Mm. Och tycker det är, ja, men bara roligt att få åka ut och köra hoj. Och på en bra motorcykel liksom. Mm. Och startproceduren, ja, det var ju lite liksom restart om man säger. Man ska ju dra igång alla cylindrar, men det gick bra. Mm. Kändes bekvämt. Mm. Kom iväg bra. Åkte med i första andra klungan där om man säger. Och tyckte jag hade bra fart. Ja. Hela racen igen. Ja. Hur är det för dig att köra på? Jag menar, nu är det extremförhållande också, det är faktiskt regn. Och för mig är det extremförhållande. Mm. Men det måste även vara för dig 4 år senare att tävla i sånt här regn. Ja, men jag var nog lite jag märkte det i morse på kvalet. I och med att jag inte åkt regn på så många år. Att jag var lite som Bambi på hal is några varv innan jag liksom började komma in i det. Men sen så ger det med sig. Sen absolut, jag tror att den här sista liksom edgen och farten, men den är, då måste du göra det på heltid som jag gjorde förr. För att kunna ligga och pacea så fort liksom. Men i det tempo som vi åker nu så känns det väldigt bekvämt. Ja. Och vilken plats blev det? 4 tror jag blev. 4? Ja. För att inte ha kört på 4 år så kommer det 4. Ja. Det är ju faktiskt fantastiskt bra. Ja, men det var bra. Och alla dina ungdomar och vuxna och människor som du håller på och kör med nu på track days. Ja. Vad tror du de hade gissat att du skulle komma och få plats idag? Svårt att säga faktiskt. Vet inte vad folk har haft för bild av mig innan jag kom hit. Vilken fart eller tempo. Men ja, det är liksom det fjärde bäst i Sverige. kan man ju säga. Ja, så kan man säga. För att bara ha kört en gång också. Ja. Ja, det är helt otroligt. Du, imorgon är det en dag till. Ska du köra imorgon också? Absolut. Ja, vi gör oss beredda för morgondagen. Ja.
laddar för det då. Absolut. Ser vi jättemycket fram emot. Ja, nej, men det ska bli spännande. Ja, kul. Lycka till. Tack.